läsa om stjärnan för er. Det är verkligen som på sluttampen efter en glad fest. Det är en form som ska ta slut. Jag pratade ju om det nu i förra veckan. Fast i morgon mitt nu gör jag ju ordentligt. Precis. Hoppa in i sminket det här och så ni gör det fina. Så ses som en som jag mår fast vi har hänt upp. Och här står en massa viktiga människor. Hej! Hej!